Nu har kommunfullmäktige antagit Alliansens budget för 2021. Täby är en lågskattekommun med hög kvalitet i välfärden och vi kommer fortsätta våra satsningar på vård, skola och omsorg. I Täby satsar vi även på ökad trygghet genom 2 nya kommunvakter och vi kommer även ha en särskild satsning på en matpeng för god och näringsriktig mat i våra skolor, förskolor och vård- och omsorgsboenden. I år satsar vi extra på hemtjänsten. Täby är en av Sveriges bästa skolkommuner. Nu höjer vi både förskolepengen och skolpengen ytterligare. Täbys friluftsområden ska fortsätta att utvecklas. Nu ska vi förbättra och komplettera både spåren på Erikslund och Ella Gård. Vi ska också titta på förutsättningarna att få till flera stadsnära odlingslotter i Täby. Täby kommuns miljö- och klimatmål ska prioriteras. Och vi vill ju som tidigare att våra mål ska ligga högt upp på de olika miljörankingarna. Cykeln är ju bra för både vår miljö och vår hälsa. Och under nästa år kommer vi göra flera satsningar inom trafiken för att öka både säkerheten och framkomligheten inom alla trafikslag för alla våra Täbybor. Coronapandemin har inneburit stora svårigheter för våra företagare. Med anledning av det så förlänger vi det stödpaket som togs fram i våras. Vi fortsätter också att arbeta med den goda relation som vi har med våra företagare och utveckla den med dialog och fortsatta företagsträffar. För att motverka psykisk ohälsa gör vi en särskild satsning på elevhälsan. Vi ska utbilda den personal som finns nära eleverna och det gäller både lärare och övrig personal på skolan. Täby kommun är till för Täbyborna och vi har en av Sveriges lägsta kommunalskatter. Även om den kommunalekonomiska utjämningen innebär att Täby årligen betalar mer än 600 miljoner kronor till andra kommuner. År efter år visar vi att det går att kombinera låg skatt med hög kvalitet i verksamheterna. Läs mer om verksamhetsplanen på kommunens webbplats.